shoulder, shoulder, garm mikonim shoulder. One, two, yekto, one, two, all. Det var intressant att veta att ett fantasi kan bli verklighet. Fortfarande folk som kommer hit som har känt mig och de brukar alltid säga, har du sett Ardishi? Du har aldrig sett honom. Vi har sett honom när han strippar. Och det är roligt. Och fortfarande älskar jag dansa. Jag kan dansa för mig själv hemma, även om jag är så gammal. Jag tror dansen dör aldrig inom en.